Tjena, samma sak som skulle vara en video. Idag är jag själv och jag tänkte att jag ska gå upp och hoppa lite studsmatta. Kanske att min kompis kommer sen, men jag ska i alla fall gå ut och hoppa lite studsmatta. Som där borta, där borta. Så ska vi prata lite. Så jag tycker att, ja, vi går ut och hoppar studsmatta. Så let's go! Sådär, jag ska precis hoppa på studsmattan. Jag ska värma upp lite och sen så ska ni sen volta lite. Så jag ska värma upp så syns vi snart. Yes. Vad hände? Okej, jag ska äta mat nu. Sen ska jag köra lite volter. Jag hoppas att det syns när jag äter mat. Hej då. Sådär, jag är på studsmattan och jag äter mat nu. Och jag vet inte var jag ska ställa kameran, men jag hittade ett bra ställe. Så ska jag dra några volter. Och kanske att någon kommer till, jag vet inte. Men jag ska dra upp och ställa upp kameran. Ska köra lite volter, så syns vi väldigt strax. Okej, jag står framför kameran nu. Jag hoppas att det blir bra. Jag sätter den. Är det något med den? Vänta då. Igen! Nu måste man sätta den. Jag står där med barnen som jag såg. Alltså, jobbigt. Jag kan inte sätta den. Jag får gå all frustration bara. Åh nej!
Nej, alltså ni ser. Jag vet inte om jag sätter den. Nu sätter jag den. Nej! Alltså, såg ni? Jag blir arg. Nu är jag arg. Sådär. Jag ska försöka klara nu. Så jag ska ställa bort den. Annars så vet jag inte. Jag måste ställa bort. Jäklar. Jag har allt för rotation att klara. Jag sätter den. Försök på liksom. Jag ska se hur jag sätter den igen. Det känns jag ganska säker på den. Kan ni se vad fan händer där? Vad händer där? Och sätter en bild sån här rumpa knäven. Så då måste du lämna en like. Lämna en like och dela kanalen. Så ja, gör kaboom. Ah, den där var dålig. Ah, nej, jag måste sätta den. Oh, den där var läskig. Vad gör jag? Min grupperings... Ah, kom igen nu. Har ni likat videon? Bra, då kör vi. Nej, liken har inte kommit in än. Vi hoppas att ni har likat den. Då sätter jag den. Åh, titta. Titta då. Det var inte bra. Jag sa ju typ leka boomen. Och det ser ju så här. Det ser inte ut så. Här har jag åtta videon. Nu var lite framåt åt. Jag läste till den här rumpa. Åh nej. Vad händer där? Fuck. Ja, så. Jag tycker att vi avslutar videon här. Så. Glöm inte att tumma upp videon. Så syns vi i nästa video. Så, ja, hej då!